Skottet kommer centralt, rätt upp i nättaket. Och då är det 1-0 för Vetlanda. Filip Ringe är det, känner de faktiskt fram till Julien. Det kunde man inte tro först. Julien med farten kliver runt, skjuter. Poco med benparaden, returen. Räddas på mållinjen, gånger två. Poco det. Hur kommer han upp ifrån den där skuren där? När Västerås tar vinner boll på offensiv plan. Landström skjuter, Poco det med en ny fin räddning. Här kommer man igen. Fint lirat. Avslutet då. Mitt på puck. Den här bollen går faktiskt fram. Läge för kvittering. Och kvitteringen är ett faktum. Max Mårt. Kommer Vetlanda igen. Fint dropp. Infallning skjuter rätt upp i krysset. 2-1 Vetlanda. Lyftet här istället. Karlström på volley! Kjellson med toppräddning. Ja, det där hade varit ett läckert mål det från hemmalaget. Här kommer Västerås istället. Ett tillbakalyft där. Och returen kvitterat 2-2. Kristoffer Fagerström kvitterat. Bort av Johansson. Daniel Johansson kommer i skottläge. Och Kjellson med en toppräddning. Västerås som bollar runt. Man lite bättre snurr då, ut med den på Spångberg. Ja, Spångberg som glider in och snett bakåt. Fagerström 3-2 Västerås. Ja, fint Västerås-spel, det är klapp-klapp till 4-2. Och då får han göra mål ikväll, Robin Andersson. Här. Grön sitter ju fortsatt utvisad ytterligare ett par minuter. Löfstedt då flippar in den här och bräget dyker upp. Reducerat Joakim Karlström. Så lyftet här som är bra. Bollen i mål. Max Mårtensson är tvåmålsskytt. Får den tillbaka här. Vad hände här då? Gick det där med Vetlanda spelare? Och den balanseras kvar på rätt sida. Fina dragningar och avslutet! Det är ett rummål fram till sex. Långt utkast. Fint gjort av Andersson som sedan får fram den här. 2-1 läge. Julien lägger in den framför målet. Mårtensson. Ja, vilka avslut ifrån Max Mårtensson som gör...